lyckats försvara sin ledning. Mauri har hittills varit ansedd som en svag bergscyklist. Jag har gjort någonting som jag aldrig trodde jag var kapabel till, sa Mauri efter loppet. Vad amerikanen Kenny Perry trodde sig kapabel till inför det här slaget i Dublin i Ohio är okänt. Här är i alla fall resultatet av hans järnsexa i medvind. And that would get Kenny Perry to 11 under par, 9 under on his round today. And what a great feeling to walk up to the green, not have to take your putter. All you got to do is take the flag stick out of the hole and pick up the ball. And a hole in one for Kenny Perry. He's got the lead in the second round of the 16th Memorial. Till Parma i Italien. Jahangir Khan i vitt skåpar ut Robertson från Australien i finalen i italienska öppna i squash. Jahangir Khan, tredje generationen i squashdynastin Khan från Pakistan, är tillbaka på squashbanan för tredje gången i sin karriär. För några veckor sedan vann han British Open, nu alltså italienska öppna, och 27 år gammal verkar Jahangir Khan lika segersugen som någonsin. Fotbollsligorna runt om i Europa är på väg att avslutas, och idag i den näst sista omgången blev det klart att Sampdoria från Genoa blir italienska mästare för första gången. Att Anderlecht vinner den belgiska ligan och att Benfica tar hem den portugisiska. Ett extra grattis där till tränare Sven-Göran Eriksson och till spelarna Jonas Thern, Mats Magnusson och Stefan Schwarz. Och är ni sugna på mer tv-sport så vänka er framför burken imorgon kväll 8:30. Då är det Sportspegel i TV2. Hej då! Imorgon, annandag pingst, kan ni åtminstone nästan vänta er en tv-kväll med Galenskaparna och After Shave. Klockan 20 i en himla många program. Och med säkerhet kan vi påstå att det fortsätter hända saker i Twin Peaks. Vad som sker ser ni 22:45 och sist imorgon kväll. Möt de många nya kulturerna i Sverige. Eller följ med till turkiska Svarta havsbergen. Se naturfilmer från Jugoslaviens orörda vildmarker. Möt konstnärer och författare i den grekiska övärlden. Politiska spänningar i Balkanländerna. Iranska röster i Sverige. Politik, naturfilmer, dokumentärer, sport, musik, underhållning från när och fjärran. I Mosaik, kanal 1. På lördagar klockan 14 med repris måndagkvällar. Nu till kvällens långfilm. Den sjufaldigt Oscarsbelönade Lawrence av Arabien från 1962. Som Lawrence ser vi Peter O'Toole, som med denna roll fick sitt absoluta genombrott.